Kroppkakor, ja, Nordens ravioli. Det är ju en tradition i många länder att göra någon typ av deg som man sen fyller med någonting gott. Kött, fågel, fisk. Det finns dumplings, det finns pelmeni, det finns piroger. Ja, det finns samosas, det finns ravioli och det finns fyllda knödel. Ja, för att räkna upp några som jag kommer på så här på rak arm. Här i Norden så har vi våra kroppkakor som kanske inte är helt unika men som är väldigt svenska. Det finns småländska med bara kokpotatis i och det finns öländska där man har en del råriven potatis i också. De blir lite gråare och de småländska är lite vitare i färgen. Svenska kroppkakor är nästan alltid fyllda med fläsk och lök. Andra fyllningar är ovanliga, men det finns numera vegetariska fyllningar, till exempel svamp är lite populärt och olika kålsorter kan man lägga till och ha i. Jag gör idag helt vanliga traditionella småländska kroppkakor. När jag var barn så växte jag upp på Öland så jag äter mycket öländska kroppkakor. Tant Margit var bondhustru och kokade ibland kroppkakor och fyllde frysen. Det tog en hel dag och där skämtade man och sa att en rejäl kroppkaka ska formas på knät. Den blir ju stor som en halv handboll i sådana fall. Redan som barn förväntades att man skulle äta en 4-5 av de här jättestora kroppkakorna. Man kan fråga sig, blir det något godare att göra egna kroppkakor än att köpa de som finns färdiga på affären? Ja, det blir det faktiskt. Jag har inte gjort kroppkakor på länge utan förfallit till att köpa på affären som de flesta andra. Men nu när jag väl tog mig för, eller vi tog oss för, att göra ordentliga, riktiga, fina kroppkakor så märker man ju att det är stor skillnad. Det är som att köpa bröd eller baka eget eller ja, hemlagade köttbullar jämfört med färdiga köttbullar. Så nog tycker jag att det lönar sig att göra kroppkakor. Jag hade en fläskbit, rimmat fläsk på 1 kilo ungefär. Och jag tänkte att en 3 hektar kunde vara lagom till den sats som vi skulle göra. Så jag skar en tredjedel av den här biten i tärningar. Och sen så tog jag löken och tärnade den också. Allt det här ska stekas och bilda fyllningen. Det är en traditionell fyllning i kroppkakor med lök och fläsk enbart. Inte jättehårt stekt men så att det har fått lite färg och så att ja, och smaksatt med kryddpeppar. Sältan brukar vara tillräcklig om man använder rimmat fläsk så man behöver inte salta och peppra ens, utan man steker det här. Jag stekte det i ganska rikligt med smör därför att jag ville ha en hel del fett för att det fettet följer liksom med fläsket och löken när det får svalna lite grann och man ska använda det till fyllning så får man en lite saftigare fyllning. När man steker fläsk så först så kommer vatten ut och sen börjar det ta lite färg. Och då kan det vara dags att ha i, när det har fått lite mer färg än så här, så är det dags att ha i löken. Då har fettet börjat smälta ut ur fläsket. Allt det fettet vill jag ha med, men det är förstås en smaksak. Den som inte vill ha det med slår upp det i en sil så att det får rinna av innan man använder det som fyllning. Gärna varmt då så att fettet är lättflytande. Men jag tycker att det är en viktig smakbärare och det är inte något fett i resten av kroppkakan. Så att jag vill gärna ha med det där fettet. Det stelnar ju när kroppkakan är kall och sen när man värmer upp den så blir det flytande. Man serverar ju ofta kroppkakan med smält smör och då tycker jag att det är rättvist att fettet från fläsket får vara med också. Ja, när löken har börjat ha färg tycker jag är bäst. Man ska inte hårdsteka löken, det är därför jag har i den mot slutet också. Så är det färdigstekt och då häller jag på min kryddpeppar.
den tycker jag, jag vet inte om det spelar någon roll om den är med i stekningen, men jag tänker att man bevarar så mycket arom som möjligt i den om man har på den efteråt. Och sen rör jag om lite i det här och så får det svalna. Sanningen är att jag gjorde det här dagen innan. Så att här har vi, det har hunnit svalna riktigt ordentligt. Här har vi kokt potatis på vanligt sätt, men vi har halverat dem. Nu, det här är ett knep som jag använder som köksmästaren inte är så förtjust i, men gick med på den här gången. Man lägger potatisarna med snittsidan ner i en potatispress, så behöver man inte skala dem, utan då stannar skalet kvar i den här purépressen, eller vad det nu heter. Och så tar man ur skalet med en gaffel bara, och så lägger man nästa potatishalva. Ofta får man plats med flera potatishalvor samtidigt, men vi hade så stora potatis så vi lägger i dem en och en. Men det är ändå arbetsbesparande jämfört med att skala en massa potatis, tycker jag. Det kan komma med något lite skräp i potatisen, men det är knappt så att det märks, tycker jag nog. Ja, så pressar man sina potatisar så att man har rejält med pressad potatis. Här börjar vi komma mot slutet. Man kan förstås skala sin potatis och mosa den med mosstöt. Eller till och med använda en visp. Jag tror inte det gör så mycket om det blir sekt där. Ja, sen mäter vi temperaturen att när den har gått ner mot 50 grader. Alltså är den över 60 och upp mot 70 så riskerar ägget att koagulera. Men 50 grader, det är så där som varmvatten brukar vara i kranen. Och det tål äggulorna. Så då har vi i dem och potatismjölet som vi använder som bindemedel. Vi undviker vetemjöl som ger lite segare kroppkakor. Det här är en mer tysk metod. De gör sina klöss, alltså sina knödel, på det här sättet att man har i potatisstärkelse eller potatismjöl istället för vetemjöl. Och vi beräknat 1,5 deciliter lagom till den här satsen ungefär. Man kan känna lite på degen när man har blandat ihop den. Den ska vara som ljummen modellera, brukar jag säga. Behaglig och lätt att forma. Och den ska hålla formen och inte verka blöt. Det beror lite på potatissort hur mycket mjöl exakt man behöver ha i. Så det kan behövas några matskedar mindre eller mera. Man prövar sig fram, men 1,5 deciliter är ett bra riktmärke till den här mängden. Och så lite salt, det är allt. Det är ju väldigt lite ingredienser i det här. Och när man har rört ihop det värsta så är det enklare att använda händerna och knåda ihop. Den behöver inte knådas så mycket, utan den ska blandas ihop ordentligt så att saltet fördelas och mjölet går in i den fuktiga potatisen. Det blir en väldigt behaglig och lättarbetad deg. Jag vill betona det för den som är lite ovan, att det här är ganska roligt och ganska enkelt att göra jämfört med vad man kan tro. Det här är ju småländska kroppkakor, då har man ingen råriven potatis i. Då blir det genast lite krångligare. Sen provkokar vi en liten bit av degen för att se att den inte löser upp sig i vattnet. Har man för lite mjöl så kan den lösa upp sig vid kokningen, och det vore ju bedrövelse. Då blir det soppa istället. Och så passar vi på att smaka av att sältan har blivit lagom. Och den var jättegod, den här lilla klimpen. Ni ser, den har en ganska behaglig konsistens. Den är inte seg, den är aptitlig, kan man väl kanske säga. Sen tar man sin fina potatisdeg och rullar ut till en lång korv. Mest för att det ska vara lättare att måtta upp så att man får lagom många bitar. Man får väl köra min gamla metod och halvera och halvera och halvera tills det blir 2, 4, 8, 16, 32 bitar beroende på hur många man ska ha. Ibland får man kanske måtta 3 istället för 2. Ja, ni ser här. Man märker så där lite slarvigt och sen skär man lite som man tycker.
visa hela den proceduren. För att man vill ju ha lite lika stora. De behöver inte vara jättelika. En del är noga och väger hela degen och delar med så många man ska ha. Men så långt har vi inte gått, utan vi skär så där lite lagom, ungefär där vi har markerat. Om vi ser att det har blivit lite fel så kan man justera, som ni ser här. Så att man får lagom stora bitar. Jag ser, det är väldigt lättarbetad deg det här. Och sen plattar man ut en sån här klick till en rund platta. Man kan göra den lite skålformad om man vill. Och så lägger man på så mycket fyllning som man tror får plats eller som man vill ha. Och sen fäller man ihop sitt lilla deglock. Det kommer inte räcka till riktigt. Så man får liksom knåda sista biten där uppe och nypa igen. Se till så att det inte läcker ut någon fläsk och lök. Trots att vi inte är så jättevana så fungerar det alldeles utmärkt. Så jag tror inte man behöver vara överambitiös, utan lite lagom noggrann så där så att de håller ihop. Och så är det dags för nästa. Här gör man lite skålformad kanske. Men det är inte heller så himla noga. Man vill kanske att väggen på kroppkakan ska vara ungefär lika tjock, men det är inte viktigt. Det är mer för att den ska hålla ihop. Vi ser så här, ganska mycket fyllning tycker vi. Och så nyper man. Så fyllningen ska vara sval när man fyller. Jag tror att det blir enklare. I alla fall inte skållhet. Det funkar nog ändå, men man kanske bränner sig och det blir besvärligt att hantera. Men den hinner ju svalna medan man gör sin potatisdeg. Ja. Och så nyper man ihop och kollar att det inte är något hål. Och så rullar man den rund och fint. Och där var det något litet hål kanske. Eller spricka i. Så då får man justera till det. När alla är klara ska de kokas i sjudande vatten. Alltså inte stormkokan. Ni ser, det är små kokbubblor när vi lägger i dem här. Och sen tar det en 5 minuter eller så. Så börjar de flytta upp. Här har vi jättefin bild på när de börjar flyta. De man la i först flyter upp först och sen kommer de andra så sakta ligga efter. Och ni ser också att det inte stormkokar. Det är lättsaltat vatten. Jag tror inte det spelar så himla stor roll. Och till slut har alla flytit upp och då, ja, nu har väl de flesta flytit upp. Man ser dem seglar sakta upp från botten till ytan. Nej, alla har inte flytt upp. Jag såg fel. Det är en som har flytt upp ordentligt. Den som är närmast kameran, närmast kanten. Men den till höger tror jag är på väg upp också. Det är lite fascinerande. Så jag lät det vara med. Där kom den. Ja, och sen kommer de andra i tur och ordning. Vartefter man har lagt i dem. Till slut har alla flytt upp. Och då låter man dem koka 5-10 minuter extra. Det är mest för att ägget ska koagulera, att de blir ordentligt varma inuti. Fläsket och löken är klar och potatisen är kokt. Så att det kräver ingen jättelång koktid. 10 minuter totalt eller en kvart. Ungefär tar det att koka de här. Vi kokade hälften i taget för att inte över fylla kastrullen. Vattnet kyls ju ner när man lägger ner dem här, så att det kan vara dumt att koka jättemängd. Då får man nog dra upp värmen lite grann. Men det ska som sagt sjuda bara. Det räcker utmärkt. Ja, så kokar vi andra hälften. Och sen var det klart att servera. Man behöver ju inte koka någon potatis till det här, utan det är en färdig rätt som det är. Smält smör, en klassiker till. En del vill ha grädde. Lingon är ju i någon form. Vi uppskattar ju lingonsylt som vi gör själva från frysta lingon. Man kan råröra förstås på samma sätt. Och sen har man en liten festmåltid. Det här är ju väldigt trevligt
att ha en lite kall dag och trösta sig med när det är tråkigt väder ute. Och det var jättelänge sedan jag gjorde kroppkaka, men jag blev överraskad över hur lätt det var och hur himla gott det blev. För jag har köpt färdiga kroppkakor, men det är inte alls samma sak. Det här är delikat, kan jag säga. Ja, hoppas du vågar pröva också. Så hörs vi igen så småningom. Hej så länge!